Jag jobbar på ett företag där jag måste vara vaken var dag. När pigget är jag och ovanligt koffein in. Och ni tror, men nu har jag stött på ett problem som får mig galen i valen. Jag har helt förlorat kontrollen. Det finns ingen Gevalia kvar. Ingen slask i frappe, ingen utspänd cappuccino. Sådana trendiga som den jag har. Jag ska ha kaffe. Var är mitt kaffe? Ingen vibren mocka. Smakar som en socka. Det finns bara en sort som är bra. Som är någon av en fadig kaffe som jag gör. Som får oss att tappa kollen. Vi har helt förlorat kontrollen. Det finns ingen Gevalia kvar. Jag vill ha kaffe. Ingen ljummelatte. Ingen slask i frappe. Ingen utspänd cappuccino. Sådana främlingar som den jag har. Jag har skapat kaffe. Var är mitt kaffe? Smaka som en socka. Det finns bara en sort som är bra. Som är någon att ha. Det kaffe som jag vill ha. Papper ska skrivas. Dokument ska rivas. Vi berövas vår kaffestund. En sån arbetsplats är i sund. Jag vet vad man ska ta. Ja, jag vet vad det ska vara. Det finns bara en enda sak vi vill ha. Som vi vill ha. Bara en sort som är bra, som är något att ha. Det är kaffe som vi vill ha. Vi vet vad som är bra, som